det är ju ditt anlägg, det är ju vitt. Även om det inte är så mycket av den bara. Ja, det går ju spår där borta, men vi ska nog inte. Kom. Nej, stanna. Hej. Kom, kom. Där. Ta den. Kom hit. Ja, duktig. Nej, men du fuskar den nu. Är du trött? Du får ingen. Du ska hämta den, din fuskis. Var är du? Hämta den. Kom igen. Ja, du kan ju. Bra, min vän. Ja, duktig du är. Åh, vad duktig du är. Kom med dig gatterna snitt. Ja, kom igen. Åh, vad duktig du är. Vad duktig du är. Åh. Var är du någonstans? Kom igen. Är du busig? Loss, loss. Ja, kom igen. Kom. Åh, vad duktig du är. Buskorn. Oj. Okej, vi kör igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Jag var trött. Kom igen. Åh, vad duktig du är. Jag tror vi lägger ner. Ja, du har gått färdig för dig. Nu är du trött. Nu är han trött. Nu börjar han flippa. Nu kommer han. Du vittrar in på hund där, ja. Så. Gör det. Sen går det ett, jag vet inte vilket. Det ser ut som du vill rulla i snö samtidigt som du jagar. Nej, kom, vi ska gå här. Kom, kom. Ja, det var det.